När ungdomar kommer in till akutmottagningen medvetslösa så tänker vi alltid på droger. Men det har blivit svårare nu, för det har kommit nya droger, internetdrogerna. Vi kan inte så mycket om internetdrogerna, vi lär oss varje dag. Problemet är att ungdomarna ofta inte själva vet vad de har tagit. Och de blandar också i väldigt stor utsträckning. Kombinationer som faktiskt kan vara livshotande och leda till stora biverkningar hos patienterna. Om man ser på samtalen som Giftinformationscentralen får in från oss i sjukvården så har antalet förfrågningar som rör just internetdroger ökat lavinartat. Och det är därför att det har blivit så mycket lättare att köpa de här drogerna via nätet. Droghandlarna ligger också hela tiden steget före oss med lagstiftningen. Så fort en drog har blivit klassad som narkotika utvecklar de en ny drog. Så det gör också att vi hela tiden ligger steget efter. Så fort vi har lärt oss en drog så kommer en ny, där vi inte vet vilka konsekvenserna av en överdos eventuellt är. Hur ser då droganvändandet ut? Ja, det finns en studie från Göteborg där man har frågat ungdomar hur deras drogvanor ser ut. Man har undersökt barn i årskurs 9 och barn i andra klass i gymnasiet. Och då har de svarat så att mellan 8-9% av barnen i årskurs 9 säger sig ha någon gång provat narkotika. Då ska man veta att upprepat bruk är mycket mer ovanligt. Om man då tittar på barnen som går i andra klass i gymnasiet så är det faktiskt så att upp till 25% av pojkarna uppger att de har provat narkotika. Vad är det då för droger som barnen testar? Jo, barn och ungdomar testar i största grad marijuana. Det är ändå den populäraste drogen bland de här ungdomarna. Vi vet från medicinskt håll att marijuana påverkar en mognande hjärna på ett helt annat sätt än vad det påverkar en mogen hjärna. Barn som brukar marijuana upprepade gånger under sin uppväxt har svårare att fullfölja en grundläggande utbildning. De har också svårare att bli en fullgod medlem i samhället. De har svårare att komma i arbete och svårare under universitetsstudier. Vi vet också att psykisk ohälsa är klart mycket större i gruppen barn som har använt marijuana upprepade gånger. Framförallt så är det psykossjukdomarna som skiljer ut sig, där barn som har testat marijuana upprepade gånger har en klart förhöjd risk att utveckla psykoser. Finns det någonting man kan göra som förälder för att minska risken för att ens barn ska börja använda droger? Det viktigaste är att själv vara påläst. Om ni själva är pålästa så kan ni fånga tillfället när det ges. Ser ni på en film som handlar om droger eller om barnen plötsligt frågar, sitt ner då med barnet, lyssna på deras frågor och försök att höra vad de tänker. Barnen vill bli lyssnade på och de kan redan ganska mycket om droger. Men det är också så att man gärna lyssnar på ens föräldrars åsikter. Några tips är att engagera sig i barnens skola och se vilka barnens vänner är. Är det så att barnen har vänner som kanske är mer positivt inställda till både alkohol och droger, så kan det ju vara bra att barnen vill berätta det för er. Döm då inte, utan lyssna och försök att fråga varför de tror att de här barnen dricker så mycket alkohol eller testar droger. Ha ett öppet samtal. Var respektfull mot era barn, för de har många frågor. Det finns vissa saker som minskar risken för att man ska börja använda droger. En sak är att ha mycket fritidsaktiviteter. Vi vet att barn som är aktiva inom sport eller olika föreningsorganisationer har en senare debut i både droger och alkohol. Så om ni kan vara med och hjälpa era barn och söka sig till någon aktivitet efter skoltid så är det jättebra. Våga också se om era barn har läs- och skrivsvårigheter eller lite svårt med impulsstyrningskontrollen eller inte mår bra i själen. Prata med dem och sök hjälp. Då minskar också risken för att just de barnen ska söka tröst i alkohol eller droger. Något som är otroligt viktigt är att lära barnen att de alltid har rätt att säga nej. Man måste inte prova droger bara för att det erbjuds. Man måste inte dricka för att det erbjuds. Om ni har pratat med barnen och stärkt dem i deras övertygelse om att de kanske inte är redo för detta, stärk dem i att våga säga nej. Överlag kan vi säga att droganvändandet ändå är lågt hos barnen i Sverige. Men vi ser en oroväckande trend där barnen vågar kombinera mer och vågar ta droger som de faktiskt inte känner till. Så prata med era barn, lyssna på dem, det kommer ni längst med.